Vad är det där? Vad är det? Det är en snubbe. Men vad gör han? Han letar efter någonting. Är han statist eller? Kolla Sara. Hon är bara... Men... Hallå, perfekt. Det är perfekt. Alltså hon reagerar inte på honom. Hon reagerar mot kameran. Det är fantastiskt. Men vad gör han här? Vad gör han där? Såg ni inte honom när ni filmade här eller? Alltså jag var fokuserad på Sara. Jag tycker det här är jätte... Vad gör han nu? Han häller ut lite sand. På var? Alltså, på stranden. Det är hur mycket sand... Han plockade upp det från stranden och sen häller han ut det på stranden. Ganska naturligt. Ja.